Förvärv, rapporter och sektorerna att ha koll på 2026. Det är fredag den 12 december. Klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Varmt välkomna till denna Lucia Börsfrukost med mig och min trogna följeslagare Daniel McPhee. God morgon. God morgon. Dagens snackis får vi ändå säga är rapport från Sectra. Deras Q2-rapport ska vi komma ihåg. Bra resultat, bra omsättning, lägre orderingång. Ja, precis. Och det kommer från ett extremt tufft jämförelsetal på orderingången. Men precis som du är inne på, de nästan till dubbla rörelseresultatet. Vinsten stiger kraftigt. En högt värderad aktie. Så att, precis Alltid som högt värderad. Alltid högt värderad. Visserligen kommit ner lite grann nu, men vi pratar fortfarande typ P100. Så att jag menar... Och det som man pratar om alltid med Sectra, det är otroligt slagiga kvartal. Det är ofta förskjutningar, stora... Det är svårt att följa, man måste nästan titta på rullande 12 månader, vilket också påverkar kursen. Jag vet att du har tagit fram för att se lite grann hur aktien har reagerat på de senaste årens rapporter. Och det är ganska många stora slag. Ja, precis. Så det blir så. Det är ju liksom frågan, ska någonting vara 100 eller 150 gånger vinsten? Det vet varken du, jag eller uppenbarligen någon annan. Då blir det stora slag. Men vinsten ökar ungefär 15% i rullande 12, ska jag säga. Och det är egentligen den siffran som jag tycker är intressant med Sectra. För att det blir de här stora slagen. Det är ofta säsongssvaga respektive säsongstarka kvartal. Det är väldigt tydligt. Men ändå verkar marknaden bli överraskad varje gång. Ja, och det är därför den faller inför rapporterna. Kanske man glömmer bort vad som kan hända när man har en enormt stor orderingång, så att säga, eller orderbok. Och så slår det igenom på vinsterna. Och nu kommer ju rörelseresultatet in mycket högre än vad de få estimaten tror. Så att det är inte konstigt att det blir stora slag. Det kan inte vara stort upp idag, tror jag. Jag tänkte att vi ska titta på en kursgraf. Du nämnde att den har gått ner ganska mycket sista tiden. Det här är från i år, började bra och sen har den liksom backat ganska mycket sen toppen en gång i somras. Ja, men exakt. Jag menar, som du är inne på själv, man glömmer bort vad som är vad här. Och jag säger inte att aktien ska vara högre än dagens, det kan jag inte påstå. Men fortfarande, om det kommer från P150 går ner till 100 nu då. Och sen kommer vi med kanonrapport. Vad ska värderingen vara på ett bolag som kanske potentiellt kan öka vinsten 30% per år, 3 år ut? Vi får se hur kursen rör sig idag. Men du sa 12 månader rullande ungefär 15% upp. Ja, mot helåret. Så och det är det som är intressant. Vi fortsätter att titta. Vi har också fått en rapport från Svolder som har kommit in med sin Q1. Substansvärdet såg väl ut att ha minskat lite grann, va? Ja, så kan det vara. Och det här är en småbolagsportfölj, kan man väl bara säga, med låg förvaltningskostnad. Så det här ska man köpa när det är rabatt om man gillar bolagen, ska jag säga. Så är det. Och vi ska också säga att NET kom redan ut igår efter stängning att EQT kontrollerade Butterfly, säljer 8 miljoner aktier. Det motsvarar ungefär 16% av aktiekapitalet. Man gjorde detta till 83 kronor och efteråt så har man, jag tror det var 24% kvar i NET, det vill säga EQT. Var det väntat? Ja, lyckad notering. Lockupen har gått ut och enligt strategin inte för mycket börsbolag. Så att, helt väntat skulle jag säga. Vi ska också säga att Mips köper Monaco-baserat. Det låter lite häftigt. Bolag Koroyd för 40 miljoner euro. Det finns också en tilläggsköpskilling på det som kan vara värd 25 miljoner euro. Stor affär för Mips. Vi pratade om Mips förra fredagen. Vad säger du om det här förvärvet? Jag gillar det här förvärvet. Man hittar ett bolag som är faktiskt ganska snarlikt Mips och det finns mycket synergier om man bara tittar. En lite annan typ av teknik som kommer faktiskt från en hemsk flygkrasch 1989 såg jag. Och den tekniken hur stolarna var utformade i flygplanet. Mips är skuldfria, har nettokassa, gör det här förvärvet. Det kommer putta vinsten upp och låga multiplar köper man på, eller så att säga, i relation till Mips aktie. Så att det här är helt en strategi och man har pratat om att det inte finns någon konkurrens riktigt. Nu undrar man ju lite så här, var det här kanske en potentiell konkurrent som skulle kunna att utmata dem innan? Men då har de slukat dem nu, så att då är det löst. Ser ut att bli en positiv reaktion på det också. Vi ska också nämna att halvledtillverkaren Vodcom rapporterade igår efter stängning i USA. Den aktien var ner ungefär 4,5% i efterhanden. Det var en guiden som visade på bättre omsättning under kommande kvartal, men däremot lite mer osäkert kring lönsamheten. Vi kan konstatera också att det känns som att vi är inne i en period nu då liksom sker en omviktning
från AI till bland annat cykliskt i USA, också med tanke på Fed-beskedet. Det är där vi är. Ja, och jag hade varit förvånad om en aktie, vad den här gått säkert 1000% på 5 år, att folk säger det blir inte bättre än så här och säljer på rapporter där det finns likviditet, det är naturligt. Innan vi tittar på dagens kurser ska vi också nämna att SEB har kommit med arbetslöshetssiffror för Sverige denna morgon. Den säsongsjusterade arbetslösheten landade på 9,1% att jämföra med 9,3 månader tidigare. En liten ljusning. Ska vi titta på hur det ser ut i börsöppningen nu då? Det ser ut som vi får en ganska grön öppning. Och om man tittar på några av de aktier vi har nämnt, Sectra är upp 3% just nu. Den belönas. Svolder oförändrat, Mips 10%. Exakt, och det man kan ju lägga till tycker jag i den tidigare med vi pratade om sektor och rörelse, så ska man komma ihåg att det är på stängning. Ja. Så att jag menar, det kan stänga klart höger men det kan också stänga klart ner. Såklart i och för sig, men du förstår vad Jag ser också att NET är upp 1,5% till nästan 89 kronor, en bra bit från det att affären gjordes på. Vi ska också nämna att Loomis meddelade igår efter stängning att man avser att göra en nedskrivning på 320 miljoner kronor. Det gäller framförallt verksamheten i Storbritannien. Dessutom så gör man en avsättning på 40 miljoner kronor och det gäller då en tvist, en gammal sådan från Danmark. Den aktien är ner ungefär 1%. Sen, kommer du ihåg Lara Croft, Tomb Raider? Nej. Massa bra filmer. Embracers utvecklingsstudio Crystal Dynamics ska tillsammans med Amazon Game Studios lansera 2 stycken Tomb Raider-spel. De planeras att släppas 2026 respektive 2027. Embracer är upp 1,2% idag. Då har vi pratat om massa intressanta nyheter. Vi ska också konstatera att det var 2-3 veckor kvar till nyåret. Det är inte så jättemånga handelsdagar kvar. Nej. Och nu kommer den här som vi alltid gör inför årsskiftet. Vi ska berätta hur det blir nästa år. Hur blir det nästa år? Ingen aning, eller på att säga. Men vi får väl se. Jag är ändå optimistisk. Jag tror ändå någonstans. Räntorna har ju kommit ner. Inflationen går i rätt riktning. Då pratar vi globalt. Och det tar ju en tid innan det såsar in i systemet så att säga. Och man ser det i rapporterna. Vi har ju liksom laggeffekt både där men också laggeffekt i rapporterna som kommer. Så att vi har räntor, vi har valutorna, vi har inflationen, vi har konsumenten som vi pratar om. Det är liksom de variablerna som ser ganska ljust ut. Ja, och konjunkturen är hygglig. Det man kan säga i Sverige då, det är att valutorna som jag pratade om i slutet på sommaren här, det kan bli en riktig käftsmäll. Den har, liksom, svenska kronor har fortsatt försvagats eller ligger där. Så att i Q4-rapporterna som kommer nu, alltså efter årsskiftet, så kommer verkstad, tror jag, ta ännu mer stryk än vad man tidigare trott på de här multiplarna. Samtidigt är det så att man har ju väldigt höga förväntan på vinsttillväxten 2026. Det hade man en vecka in i 2025 också. Men... Ja, absolut. Och det är ju liksom inte så linjärt. Men det man ska alltid ha med sig någonstans, att vad ska driva liksom aktiekurserna uppåt, det är ju vinst eller värdering. Värderingarna har vi. Vinsterna kan öka, men det är liksom... Ska vi avsluta med att ta en titt på hur du ser på olika sektorer för 2026? Fastigheter. Du är alltid ganska positiv. Jag vet, och jag är alltid 1 år för tidigt. Så att apropå att det såsar igenom, kommer resultaten fortsätta öka och till slut kommer upp i vinsterna. Verkstad har du inte riktigt någon riktning på. Nej, där skulle jag ju säga det. Bolagen mår ju riktigt bra, de ökar vinsterna i bra takt. Men det är lite mildare och du har valutan emot dig. Ja. Och aktiekurserna, värderingarna spelar roll och de har kommit upp i de flesta fall. Banker ner, är det ränta och de har ju gått bra också. Och där det gör jag ju liksom motvilligt, för man kunde sagt det förra året, banker ner på att intjäningen med räntorna kommer ner. Men där är ju fortfarande multiplarna så att säga ganska låga. Men man kan ju tänka sig att det viktas ut därifrån för att köpa annat. Hälsovård, ett frågetecken, varför det? Spretigt, dålig koll och binärt. Bra. Konsument upp. Säger sig själv nästan med tanke på de utsikterna att du tror ju ändå att konsumenten får det bättre nu. Den har fått det bättre, men det syns i vinsterna, börjar synas i vinsterna. Skogsbolagen avslutningsvis. Snabbt. Samma tema som fastigheter. Bra, Daniel McPhee. Är det någonting nästa vecka? Jag vet att Skistar rapporterar på torsdag, tror jag det. Det är väl typ den enda stora bolagsnyheten veckan innan jul.
Ja, och som de som älskar makro så har jag förstått att det kommer en hel del makro, men det är pass för mig där. Det är pass för mig också just idag. Bra du, då får vi tacka för idag. Vi är tillbaka på måndag samma tid. Innan dess så hoppas jag att ni verkligen får en fantastisk Lucia. Dessutom har vi börslunch 11.45 som vanligt idag. Då kommer Felicia Schön från Avanza och Lars Frick, denna legendar från Aktiespararna. Det låter inte så dumt. Inte det minsta. Tusen tack för att ni har tittat och som sagt ha en underbar Lucia-helg.